Heja Framtiden sänder idag från The Tech Arena på Friends i Stockholm. Nu står jag med Mattias Djurstedt från Cresponics. Välkommen hit. Tack så mycket. Precis gått av pitch stage där du har försökt övertyga juryn om er förträfflighet. Cresponics ska revolutionera fisk- och skaldjursindustrin. Ja, det är tanken. Hur ska detta gå till? Nej, men så vi har en patenterad teknik egentligen hur vi ska lösa de två stora problemen som många ligger uppe vakna om natten i fiskodling och räkodlingsbranschen. Hur ska vi ha ett hållbart foder och hur blir vi 100% cirkulära i odlingspraxis? Och det har vi nu med hjälp av Sveriges professor i vattenbruk och internationella experter tagit fram ett hållbart foder och 100% cirkulär odlingsteknik. Men det fina med det och varför vi lyckas ta in pengar och så nu är att vi inte bara är en premiumprodukt. Vi lyckas bli billigare till och med. Så vi kommer, om vi skalar upp tillräckligt stort, kommer vi kunna konkurrera på prisnivå mot ohållbar odlad fisk och räka. Okej, och vad är själva innovationen i det här som ingen har gjort tidigare? Själva innovationen är att vi tittade på det på ett biologiskt sätt. Dagens fiskodlingsteknik som är väldigt högteknologisk och ska etablera i Europa till exempel. Det är ingenjörer som utvecklar massa olika vattenreningstekniker. Vi har tittat på naturen. Hur renar naturen? De är 100% cirkulära i jordklotet. Och sen så har vi effektiviserat det. Så vi använder egentligen mikrobiologi, syntetisk biologi, fermentering, bioreaktorteknik. Vi producerar helt enkelt bakterier och alger från allt organiskt avfall. Och sen blir bakterierna och algerna ett väldigt näringsrikt foder som är ett alternativ till det ohållbara fodret i dagsläget. Okej, så fodret är den kanske viktigaste pucken i att få ett hållbart fiske? Foder är A och O. Kommer inte gå att använda det fodret som används idag. Och vi har hittat ett sätt att omvandla några av världens mest oanvända och lågvärdiga näringsmässigt organiska restprodukter som finns på vårt jordklot. Och det omvandlar vi till någonting som är bättre näringsvärde än sojaprotein. Och väldigt billigt också. Och så matar vi det till fisken eller räkarna. Så var kommer restströmmarna ifrån då, som ni producerar? Vi har ju en stor restström bara från vår egna odling. Så att istället för att återanvända vårt gödsel från odlingen till kanske en akvaponi eller till åkermark så använder vi 100% av vårt gödsel för att producera alger och bakterier som görs till ett foder. Så 40% av vårt foder produceras av vår egen restström från vår egen odling. Okej. Och var sker detta idag? Det sker i Västervik. Så vi har investering av Per Svärdsson, apotegrundaren, och han har en lokal i Västervik som vi hyr oss in på 2000 kvadrat och bygger den första full kommersiell skala enhetsmodell som vi verifierar nu under 2 år på produktionsdata hur ekonomiskt det här är. Och sen efter det kommer det handla om att med hjälp av till och med lånekapital och bara skala upp den här hur stort man än vill, vart man vill i Europa eller i kalla länder. Och det ska väl också sägas att det här är en teknik som inte, det är inte en idé. Det här är storskaligt verifierat, etablerat i tropikerna. Det nya är att verifiera ekonomin i tekniken i kallt klimat för första gången. Och det är ekonomin vi kommer bevisa nu i Västervik. Och när det väl är bevisat där, då kan man börja sälja tekniken till kallt klimat. Ja, just det. Ni ska inte sälja fiskprodukter själva, så att säga? Nej, primärt då att sälja tekniken. För vi brinner mest för att kunna få den här tekniken att ut i världen och konkurrera mot ohållbar teknik. Sen så är det ju alltid såklart en intressant extra affärsmöjlighet att äga produkten. Vad är problemet idag med odlad fisk då? Är det utsläpp i haven, att det blir kväve, fosfor och sådana saker? Det finns ju redan idag sätt att få ta vara på avfallet. Till exempel RAS-tekniken, RAS. Men den är ganska kostsam sätt att ta vara på avfallet. Men det stora som många andra inte kan lösa, som vi kan lösa, det är foder. Allting går tillbaka till foder. Att du måste kunna ha ett hållbart foder i framtiden. Då kan du inte använda resurser från jordklotet som inte är återanvänds. Du måste ha hållbara resurser. Och vi producerar vårt foder från restströmmar, alltså organiskt avfall som människan inte kan eller vill äta. Medan dagens foder är sojaprotein eller fisk från haven som egentligen skulle kunna processas till direkt människoföda, men vi matar istället till fisk. Och sånt kommer inte finnas i framtiden. Hur kom du på den här idén? Vad är din bakgrund? Jag startade lite bolag, men sen så till slut så ville jag starta bolag inom naturvetenskap. Så då utbildade jag mig till biovetenskap, inriktning, lite innovation, entreprenörskap.
Och till slut, så jag är uppvuxen på en bondgård och till slut så kom väl matintresset ifatt mig igen. Men inte, det var väl 21 år var jag väl. Och då ville jag vara med och förändra matsektorn. Och till slut så kollade jag in på insekter, kollade på allting och till slut fastnade jag för vattenbruk. Jag såg potentialen i den. Och då var jag som en igel på forskarna i Sverige i 3 månader. Till slut ville de träffa mig och till slut ville de starta bolag med mig. Hur ser du på utvecklingen inom landbaserad fiskodling då? Jag ser att landbaserad fiskodling, jag ser att det är en stor del av framtiden. För det finns inte, till exempel i Europa, finns inte, du kan inte få mer tillstånd för att etablera så mycket havsbaserad. Och de har ju sina utmaningar med att förstöra närliggande ekosystem, marina ekosystem när man har dem. Det är väl att titta på nu är väl hur ekonomiskt blir det här offshore ocean fiskodlingar som tekniken. Det är ju inte verifierat än, men det kanske. Men det kanske också bara är ett sätt att flytta problemet lite längre ut. Det vi gör är ju egentligen att vi blir otroligt resurseffektiva. Vi återanvänder allt av vårt avfall. Det betyder att vi har en jätte låg foderkonvertering. Vi producerar jättemycket fisk på jättelite foder. Och när du inte tar vara om det på ditt avfall, då kommer du aldrig kunna få den foderkonvertering som vi har. Vi fokuserar ju bara på landbaserat, det är det vi ser. För att vår teknik, vi skapar ju som en sjö, en artificiell sjö på landet. Och sen vill vi kunna kontrollera alla vattenparametrar så stabilt som möjligt. Och det här blir både hållbarare, det blir till och med bättre välfärd. För du kan ju verkligen styra hur fisken mår där eller räkan. Och det är det vi tror på. Sen så är det ju vissa som tror på offshore. Och du pratar om Scampi som är en stor miljöbov för att man skövlar mangroveträsk och sådär för att odla. Och det här vill ni ta tag i? Ja, men Scampi är väl den produkt som är mest medveten, speciellt i Skandinavien. För den har ju inte bara foder och avfall som är problem. Den hugger ju ner, jag tror det är nästan 50% av världens mangroveträsk är nerhuggna på grund av dagens Scampi-produktion. Och bra år så växer den marknaden med 10%. Och enda sättet att öka den produktionen är att hugga ner mer regnskog. Så det är en otroligt jobbig produkt som grossisterna skriker efter alternativ. Så det är därför vi väljer den, för det är en väldigt bra produkt. För att vi måste hitta någon produkt där vi kanske kan ta lite premiumpris i början tills vi blir tillräckligt stora så vi når den här låga produktionskostnaden så vi kan konkurrera på pris. Och därför är Scampi en jättebra produkt i Europa. Och när vi är tillräckligt stora kan vi gå in i fiskmarknaden och konkurrera rakt på prisnivå mot andra fiskodlingstekniker. Och du nämnde på scen att ni har tagit in 40 miljoner kronor ungefär och vill ha in 110 miljoner till. Vad ska ni göra med pengarna? Skala upp produktionsanläggningarna? Så 40 miljoner är för att bygga den första kommersiella enhetsmodellen i Västervik. Och där är den största risken verifierad egentligen. Efter den då är allting är storskaligt verifierat. Ingen kan komma och säga att ni har en uppskalningsprocess också. Det handlar om att seriekoppla den här enheten bredvid varandra. Hur stort odling man vill ha, hur stor marknad det finns. Så i Västervik får vi in 40-50 miljoner, 4 miljoner euro för att etablera den. Och sen efter det, då ser vi att vi är tillräckligt verifierade för att finansieras av lånekapital. Men vi kommer ta in 40-50% av etableringskapitalet från equity också på 11 miljoner euro. För att bygga vår första kommersiella anläggning där vi skalar upp den här enhetsmodellen från Västervik i 2026 gånger 12 bredvid en spillvärmekälla i Sverige. Det var en massa olika industrier vi pratade med, dataserverhallar, pappersmassa, metall, kärnkraft, alla har ju spillvärme och den här värmen kommer vi använda för vår primära energikälla för att bryta ner avfallet och producera foder, det är värmeenergi. Och där kan vi få billigt eller nästan gratis från spillvärme. Det blir som en industriell symbios då? Det är en industriell symbios. Och passar otroligt bra för vår teknik. För att den andra stora skillnaden jämfört med foder. Att vi använder 40% mindre foder och vi har ett hållbart foder. Men vi använder också 10 gånger mindre elproduktion än alternativa tekniker för att använda landbaserad fiskodling eller räkodling. Och det är för att vi drivs av värmeenergi istället för elenergi i reningsprocesserna. Men vi använder ju mer värmeenergi än dagens landbaserade tekniker. Men den värmeenergin kan vi då få väldigt, väldigt billigt om vi etablerar bredvid spillvärmefabriker. Och vår benefit blir ju då väldigt mycket högre än om en dagens teknik etablerar bredvid spillvärme. För de är fortfarande väldigt gigantiska elslukare. Vilka ser du som potentiella kunder här i första ledet? Och är det befintliga fiskodlare eller är det, som i gårdsfiskfall, lantbrukare som ställer om och testar nya saker? I början kommer vi köra själv.
Och sen till slut när vi, första odlingen till exempel, den bygger vi själv. Och sen till slut kommer vi börja licensiera utåt. Och det öppnar ju upp lite mer, det är ju lite, det är olika inte europeiska marknader, så det blir ju mer som en, nästan som en IKEA-modell, att man kör på själv och sen så öppnar man upp för att licensiera ut tekniken eller processet också om det är tillräckligt intressanta licenstagare som vill ta det. Men vi fokuserar nästan som, man kan ju säga det som en Northvolt-modell också, att man bygger sina egna dotterbolag så långt det går, och när det blir en tillräckligt stor hype på det, då kommer det komma andra som vill följa med på det här successresan. Ja, det får vi hoppas på. Jag brukar fråga, vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Jag skulle väl lägga till någonting som man ändå har hört här, att det som har gjort att våran framgång, det var att vi kombinerade just forskare, äldre personer som har byggt upp IP, byggt upp kunskap, och kombinerade det med en ung driven person som kan lägga 20 år till att bygga upp det här. Det har varit en framgångssaga för oss, och att få forskarna att förstå värdet av den unga personen, att ge bort en tredjedel av deras IP, deras livsverk i forskning, för det blir ju ingenting, det är inte värt någonting om det inte. Så jag skulle säga att det är en stor, både till forskare som lyssnar, hitta en ung person och satsa på den, och för unga personer, försök att hitta de där äldre och locka i dit dem, för det är svårt att komma på världsförändrande affärsidéer bara så här när man är 20-åring. Den unga personen är du då, förmodar jag. Ja. Hur gammal är du? Jag var 22 när jag började, men nu är jag 26. Ja, men det är ändå ungt. Nu tycker jag har några år kvar. Bra. Tack snälla Mattias Djurstedt för att du kom till Heja Framtiden. Tack så mycket. Hur hittar man er? Cresponics med C och X på slutet. .se. Sen så kan man bara söka Mattias Djurstedt också. Så kommer jag upp lite här och där. Finns bara en sån i världen. Så Cresponics eller Mattias Djurstedt. Perfekt. Tack snälla för det. Hejaframtiden.se för mer information om podden. Och tidigare intervjugäster. Böcker, föreläsningar, nyhetsbrev och så vidare. Jag heter Christian von Essen. Vi sänder här från Tech Arena i Stockholm. Tack för att du lyssnade.